Vad ska podden heta? Happy Ladies. Det luktar Kiss, men ölen är billig. Ja, och då är det rockbandet Kiss, ja, vi pratar om. Det är stort K. Förlorade alltså 50 000 biljetter. Ja. Naturmässigtklockan är ju en jävla power move. Jag undrar ju direkt såhär, när är incestdagen? Och hur ska vi stoppa han? Ja. Också att de tog hans bajs. Ja, sådär, men nu kör vi igång då tycker jag. Hej och välkomna till Happy Ladies. Detta är Erik Kapten som talar. En podcast. Ja, världens största. Sveriges största. I alla fall Sveriges största. Ja, kan vi inte bara säga att vi är största? Kan vi inte bara sticka ut hakan för en gångs skull? Sa pojken. Jag heter Peder Kriksson i alla fall. Hej, hej, salam, Carola. Patrik. Carola är med oss. Carolas pattar. Inne. Oh, jag lyssnade på den låten. Carolas pattar. Carolas pattar. Mm. Det är nästa introlåt. Ja, det är. Vi har en gäst med oss idag också. Ja, har vi faktiskt. Det är en tjejpodd, så vi tänkte att vi tar med en tjej som gör alla tjejsaker som spelar i black metal och tatuerar. Ja, precis. Tjejgrejer. Jonna! Ja. Witchcraft! Witchcraft! Det var jättedumt att jag sa det, ja, att jag öppnade upp det här målet. Ja, välkommen! Men säg inte det, säg inte det. Vad var det du hette? Tunander? Ja, jo, precis. Och här är jag kallad witchcraft hela tiden. Bara, inte ens Jonna, visst inte ens att det hette det. Ja, du har ett namn också, ja. Så säger de alltid. Ja, gud. Men vi har i alla fall tagit oss ut till Skarpnäck. Sharpneck. Det här är ju dina hoods då, Jonna. Det är ju det. Ja. Du är här och tatuerar det. Exakt, exakt. Det är min, som jag proffsigt kallar min tjänstelägenhetshoods. Ja. Ja. Men du hade aldrig varit här på puben vi befinner oss på. Nej, och det är ju helt sjukt. Mm. Det här är ju världens bästa plats uppenbarligen. Alltså, vi har ju bara hittat guld där. Ja, men det är tegeltapet, det är 2 Jack Vegas-maskiner. Nej, det... 4. 4? Ja, har du ja, nej, jag är ju dum huvudet. Förlåt. Nej, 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 det händer aldrig i den här podden. Främst mig. Fan, ja, men då ska ju den ha 4 stjärnor då baserat på det där systemet. Ja, men jag vill ju... Ja, men det känns rimligt. För att först när jag sa det där med systemet så tänkte jag fan 2 är lite, men 4 är rimligt. Ja, precis. Nej, men det är ett väldigt trevligt ställe skulle jag säga. Falconflaska 49 spänn, kom igen, jag lämnar inte detta stället. Nej, men det är lite dyrare än i Borsi 2, men det är ändå okej. Okay. Ja, jag blev sugen på att gå dit efter att jag hörde med Camilla Henemark och Kung. Vad fan, jag vill lite bara insupa historiens vingslag. Jag kan säga att ni får ju friska upp mitt. Jag var starstruck och han var inte ens där. Nej, eller hur? Man kände doften av han. Ni får ju friska upp minnet, för jag var lite för sliten för att minnas mycket från nivå. Nej, men det var ju nivå 22, va, förra avsnittet. Satt med tanten och gubbarna skitlänge efteråt. Ja, du gjorde det. Ja, herregud, vad länge det blev. Ja, men kungen och Camilla, det var där och ljufsat. Ja. Nej, det kuckelurat var det väl någonstans? Ja, kuckelurat var det. väl från en bänk minns jag. Nej, det var inte kuckelurat och inte ljufsat, utan det var någonting lite mitt emellan. Då. Nej, alltså, i kungens värld tror jag att det är full-blown intercourse. Ja, men det var mycket, är väl ett ord för det, va? Det var mycket liksom rulla på golvet och skratta åt knarkare. Ja, att de hade ramlat och så var de där. Det hade börjat med en hand på låret. Ja. Och så skett oskyldigt. Det började med en hand på låret. Det slutade med att doppa i chokladen. Jag kallar det Camilla Henemark. Det är inte fel. Alternativt så kallar du kungen, det vet jag inte. Om han blir doppad, det vet jag inte. Men vi kan i alla fall säga då att vi är på piloten. Matsal. Matsal? Ja, det stod det. Aha. Piloten matsal, ja. Bar och kök. Det är en typisk matsal, ni vet. Som Bamba. Bamba-tanten är. Och, nej, men det, vi kollade upp piloten, så här, när man söker på det så står det matsal. Jaha, ja, det står restaurang på Google. Bar, dans, matsal. Ja. Bar, dans. Har de dans här? Men var? Ja, men jag kanske är i fred där inne för de plockar med stora. Jag tar dem bort borden, det är fotboll idag. De har ju karaoke i alla fall, läste jag. Nej. Jo. Men det har ju alla sunkställen har ju mat. Men ska vi inte säga, det här är ju också ett tecken på att det är mycket slagsmål. Det är biljardbord. Det är mycket bråk här, tror jag. Det är en stor, snygg soffa här inne vid bardisken. Den är faktiskt otroligt mysig, den här. Ja. Det är som en sån 70-tals sån social pit, liksom. Mm. Du vet, när man gräver ner liksom, ett vardagsrum. Lite så vad heter det? Grotto. Okay. Eller... Grotto. Grotto. Nej, det är Playboy Mansion. Jag var ju också lite orolig att det skulle bli störningar av fotbollen som pågår. Det är ju... Det är Malmö nivå, mot Hammarby. En... Exakt. Jajamän. Och det började exakt samtidigt som vi skulle börja spela in. Men...
De har separerat fotbollen från den podden. Från podden. Från proffsfyllorna. Mm. Ja. Nej, men det här tyckte jag om. Ja, men jag har faktiskt ingen idé att klaga på. Rökrummet är ju stort som en fotbollsplan, känns det. Ja, det är fan toppen. Ja. Alltså, det är en flyghangar. Att man inte det är halva får, lokalen. Att man inte får hänga där inne och dricka öl. Det hade ju varit toppen ju. Det hade varit riktigt gilligt. Tack så jättemycket. Jonna har köpt in lite strips här. Kolla, alltså du måste fota det här och lägga upp det här. Kolla, ser du att ketchupen är en såsnipa? En såsnipa med ketchup. Ja, det är stil och klass. Ja, men alltså piloten har allt. Ja. Piloten har allt. Ja. Jag säger det, jag lämnar inte piloten. Nej. Alltså det bästa är att bussen är... Det är levande i alla fall. Nej, gud nej. Nej. De får bära ut mitt kalla lik. Med två falconflaskor i varsin hand. Ja. Som en rava. Varför stoppar du falconflaskan i röven? Det var så jag dog. Ja, men du kan ju ha den på läppen med det. Kan jag ha den på läppen? Ja. Ska jag balansera en falcon på läppen? Ja. Ja, men då får jag plats med en röven också. Jag vill uppmärksamma på att jag sugit i mig en öl på typ 5 minuter. Det gick fort. Du, det är så det brukar funka i den här podden. Ja, det är inga fingrar emellan. Nu var det en fluga på mitt glas här. Nej, nu måste jag sluta med den här. Ja. Okay. Men i alla fall, så det var ju att du bor i närheten, men vi har ju varit på ett annat ställe här, va? I Skarpnäck. Ja, det alltså. Vi har inte. Nej, vi har inte varit här, va? Nej. Men piloten var ju bäst. Av alla som vi kunde gå till så vann vi. Men alltså, jag har nämligen, när jag går från tunnelbanan så går jag förbi den där på hörnet där som heter typ Rosanna. Inte Rositas, inte Rosannas, men typ, den heter något tjejnamn. Ja. I alla fall, den där. Och den har jag alltid tänkt på, fan det där ser... Ja, men Ann-Sofis. Nej, men den har jag alltid tänkt att... Du är så fis. Nej, men den har inte tänkt sig så jävla härlig så dagdrickarkompatibel ut. Mm. Men jag har inte ens tänkt på den här. Och så tipsade Veronica med mig, min kollega, hon har bott här. Mm. Så hon bara, har du varit på piloten? Och jag bara, nej, bra. Nu är vi här. Det är det förresten. Bira Falcon Export för 9 spänn för en flaska. Ja, men det är ju toppen. Det är, nästan värt att ha en i stjärt ändå. Alltså. Ja, ja. Så här, for safekeeping. Ja, ja. Ifall det blir dåligt väder eller någonting. I'm gonna die with my falcon in. Vore inte det lite trist om det var så här att bara du kan få en falcon för 49 men du måste stoppa upp den i röven? Nej. Alltså jag har gjort sämre saker för mer pengar skulle ni veta så det. Jag har i alla fall kollat upp lite recensioner här på piloten. Ja. Ge mig. Jag är så taggad. Fan vad kul det hade varit om du inte hade gjort det nu bara för antiklimax hos Jonna. Ja. Nej. Nej, det blir inget för du är med. Virpi har varit här. Bra namn. Virpi, Virpanen. Men det är Fredrik Virtanens kusin. Efternamnet var ju ganska hårt. Virpi Granroth. Oj! Mm. Det är ingen witchcraft, men jag tar den. Som Golgoroth. Gorgoroth. Granroth, det är Roff och Ruffs kusin. Ja. Granroth. En stjärna. Beställde köttplanka där potatismos var så torrt att det bara smulades sönder. Gick inte att äta. Jag tror det är kokt potatis bara. Ja, men, så här pulvermos utan någonting. Ja, men typ bara lite vatten. Ingen vätska alls, bara de får ett paket pulvermos. Precis, man får en 20 och rulla upp själv. Ja, ja. 20 också, det är klassiskt sättet att få i sig. Ja, precis. Hur äter ni pulvermos? Men Selma, tack. Hans var det här också. Mm. En stjärna. Öl utan kolsyra. De tappar upp sin egna öl i flaskorna. Nej. Personalen är smutsiga skräp som tar på små tjejer. En barnfamilj gick därifrån rätt fort efter personalen var på och kladda. Alltså, barnfamilj. En barnfamilj, jag tror att det är den här människan som har kladdat på bara en random barnfamilj. Han bara råkade ha koll på det, att någon har kladdat på en barnfamilj. Det var hans dotter som kom och kramade henne. Han bara, Nej, men... Det var rätt sjuk recension tycker jag. Kan man gå tillbaka? Hur gör du utan kolsyra? Alltså, tappa upp egna flaskor i lär. De har en verkstad här bak. Ja, men det är en sån chemtrails-människa. Det är en sån konspirationsteoretiker som bara, de tappar upp sig på egna flaskor och bara... Och så måste man hitta någonting annat, så jag tar på barn. Det funkar jämnt. Men alltså att de tappar upp sin egna öl i flaskorna. Ja, men sen sätter de på kapsyl. Ja. Ja. Så fan... det är så kul, det är sån ancient aliens. Men jag har ju velat besöka Falcons bryggeri och nu är vi här. Ja. Fan vad skönt. Mm. Men också att personalen är... Ja, varför tror inte att det börjat någonstans?
smutsiga skräp som tar på små tjejer. Mm. Det, alltså det är så mycket som händer på tre meningar. Ja, men jag lovar att det är ju den här chemtrails-människan som själv har tagit på små tjejer och en barnfamilj. Ja. Henrik var det här också. Ja, tar han på små tjejer eller? Nej, en stjärna. Har han en barnfamilj? Kommer det däremot en till som säger det så kanske vi ska oroa oss. Ja. Det är något liknande. Ah, okej. Okay. Ja. Ta en Falcon till, ja. En stjärna. Den här restaurangen, om det ens kan kallas för en restaurang med sin låga nivå på mat och service, diskriminerar folk baserat på utseende, könsidentitet och sexuell läggning. Oj, det var specifikt. Ändå könsidentitet gillar det. Ja, men det var ändå jävligt specifikt, välformulerat. Väldigt vidsynt har de. Mycket tyder i alla fall på det. Mycket tyder det är inte bättre. Jag har en känsla. Källarkänsla. Efter en väns videoupptagning på hur hon bemötes som transperson tidigare när hon ville beställa en öl och fick veta att de inte serverar öl utan mat till. Men när vänta, vad har det med att människan är trans att göra? Jag förstår inte. Ja, jag vet inte. Jag fick köpa öl utan att köpa mat. Mm. Och du är ju trans. Jag är ju trans. Mm. Tramsig. Ja, just det. Jag blandar alltid. Det tänkte jag också dra. Ja, vad roligt vi har. Mm. Oj, vad kul vi är nu. Jag har ju tejpat upp snoppen i stjärthornet. Får du plats där? Jag är fullt med Falcon. Var det med i podden eller var det innan vi började spela in som vi pratade om det här med att vad trist det vore ifall han var tvungen att röra upp en Falcon. Det var nog med i podden, tror jag. När det ifrågasattes blev hon tillsagd att komma tillbaka senare. Väldigt märkligt. Kommer jag aldrig sätta min fot på piloten igen. Fan, vad schysst då? Kom tillbaka senare. Måste jag köpa mat och öl? Kom tillbaka senare. Så här, okay. Kom tillbaka senare, jag kan visa snoppen. Den vill jag säga. Men alltså, eller hade det inte varit mer logiskt för det var tvärtom? Jaha, vill du äta? Kom tillbaka senare när det finns plats. Men bara, ja, vill du öla? Kom tillbaka senare när det inte finns plats. Ja. Liksom. Kom tillbaka när maten är slut. Ja. Men då är det inte hårt. Det är nog schysst. Kom tillbaka sen. Ja, eller? Ja, jag tycker också bara att de vill ha tillbaka människan. Så. Jävla snöflingor. Ja, men väldigt oklart. Jag vill se den videoupptagningen. Ja, vill jag verkligen det? Jag hoppades på att han hade lagt upp den också. För vissa lägger upp videos så ofta. Alltså, den hade lagt upp den. Nej, men det var hans kompis. Henrik då. Ja, okay. Ja, just det. Ja, förlåt. Men det fanns ingen video härifrån. Mm. Så det var ju synd. Men hon måste ju ha mycket motgående liv som filmar allt. Ja. Eller så är hennes liv skitintressant. Men, eller så är det som att den här människan är så himla, himla förberedd på att det ska bli dålig stämning. Ja, man filmar tiden. Allt, alla, ja. Varje gång du går till en kassa. Ja. Det blir alltid trubbel när den här transen är med. Transrubbel, nu åker vi. Ska det vara så att människan stavat fel att den inte skrev egentligen transperson? Ja, nej, det tror jag inte. Ja, vadå, en gycklare? Det är inte könsdiskriminering om det är transig. Nej. Om det kommer in någon och jonglerar så här, det är transigt. Ja. Nej, men det är sant. Nej, men det är inte kul om de diskriminerar. Men jag har lite svårt att utröna i den där recensionen att det var just det som hände. Jag får lov att säga att det är lite roligt om du gör det faktiskt. Jag tycker det. Alltså. Ja, du måste ju äta någonting. Man ser att du är ju alldeles för smal. Eller ät en macka. Ja, ta en smörgås och håller ju på att tappa snoppen. Jag dör. Vet du att i Filippinerna så har de någon sån här folktrogrej att vissa män får för sig att deras snopp har blivit förhäxad av en häxa och att den håller på att sakta tvina bort liksom och försvinna. Att det är liksom en psykologisk, det är sjukdom. Ja, det är därför man små penisar. Nej, det är en häxa. Ja. Nej, men alltså att det är liksom en psykisk sjukdom i typ Filippinerna. Ja, men är det de som sätter på sån här snoppskal? Nej, det är ju Papua Nya Guinea bara för att visa att du har, inte cajones då, utan den andra delen på paketet. Alltså visa att du är värd någonting, att du har någonting stort. Ja, the more you know, regnbåge. Ja, men jag har förberett. Ja, men jag är mitt i recensionen här, vet du. Förlåt, vi zoomade ut så mycket så jag bara... Ja, men det är vanligt. Det är inte vanligt. Man får zona ut, men vi återkommer till recensionerna. Ja, nu Björn har varit här också.
Björn. Björn. Ja, Bär. Vänta, Björn. Är det första du går till Björn när man hör Björn? Var det Björn? Nej. Var det Körn? Körn har varit här. Nej, men det var efterblivet av mig. Det, det mest logiska efter Björn. Oh, ja, Björn var det här i alla fall. Så det hästtrista. Häst... Ja. Hästtjej. En stjärna. Jäkla sylta. Stolar och bord och billigaste skräp samt noll utsmyckning på väggarna. Nej, det är mycket tavlor. Alltså, det är ju en hel sån tegeltapet. Vad fan menar han? Det är Scarface. Kolla, Guinness. Kolla den Guinness-foten. Men vi har ju Scarface och Leopard. Skärp er. Vad behöver ni? Ja. Men i själva matsalen där borta så är det ju en elefant och någon spegel. Lite fjärilar på väggen. Alltså random fjärilar. Alltså det är inte en tavla med fjärilar. Nej. Utan det är små fjärilar som bara sitter. Det är säkert riktiga fjärilar. Malar. Ja. När jag kom hit och satte mig, då kom han fram och tände ljus på mitt bord. Mm. Det tyckte jag var en sexy touch. Mm. Ett jäkla rökbås inomhus modell treblinka. Med två stolar plus ett bord utsmyckad med... En 2 decimeter hög plastgran i en gammal bläckplåtsburk. Ja, vad är runt jul då? Ja. Alltså modell Treblinka är det bästa jag hört i mitt liv. Alltså, snyggt att gå till Treblinka. Inte alls gjort, jag tog Treblinka för att visa att han är lite kunnig. Gymnasiet hade jag kompis som... Är det inte att förminska förintelsen och jämföra rökbåset? Men jag måste berätta på Treblinka att i gymnasiet så hade jag en kompis som hade en idé om att han skulle starta en sån här business av att sälja använda trosor till pervon och att det skulle heta Treblinkar. Oh. Det var en speciell man som kom på det. Det finns väl ett band som heter Treblinka som inte är bra. Personal med kraftigt bruten dialekt från ett antal olika nationsspråk. Jag har 3 tittar. Ja visst, morsan. Kommer aldrig strax. Tack så mycket. No problem. Ja. Vad är den tabeln? Nej, men det är min sladd. Ja. Ja, jag har öl kvar där i. Jo, jo. Personal med kraftigt bruten dialekt från ett antal olika nationsspråk. Där något av dem skulle kunna vara turkiska. Service och kundkontakt verkar ha sekundär betydelse. Jag åt dig samt lämnade en flasköl odrucken. Men alltså, nej, det här är ju bara den människan som är vidare. Du har ju inte recenserat det här stället, du har recenserat sig själv. Men han ska dra åt helvete också, lämna en flasköl odrucken. Ja, men det är det jag menar. Det, han har ju bara recenserat sig själv. Galen, själv är du, ja, vet ju. Och helvete. Det är ju inte stället, det är ju han. Jag höll på att helt glömma då, så här, mellan recensioner och öldrickande och glatt sällskap. Fick du pinnen? Så, nu är den. Här, det är på panta. Gäster, nu går det på panta. Gäster får... Vill du betala sen eller? Jag kan ta de här, eller... Ja, men gud vad snygg. Tack. Tack så mycket. Jag har faktiskt fått, i julklapp så fick jag ifrån Gittas plastbroschyr. Det är hon i... vad fan heter de? Vi kanske ska förklara i podden att Jonna fick en pin. Ja, också. En sån emaljpin. Jättesnygg. Happy, ja, ladies. Det är Happy Ladies, så. Så det är klart det är snygg. Ja, mm. Som dessert. Men det är företaget som har gjort det då, Gittans plastbroscher. För det första så sjunger Gittan i det här plojdansbandet som har gjort Het som en hotshot. Viktigt att komma ihåg. Och sen, bandet heter det alltså? Nej, låten. Den kända låten. Jag kommer inte ihåg vad bandet heter. Men finns på Spotify, Het som en hotshot, otrolig låt. Men jag fick också julklapp från samma som en kompis som hade beställt en brosch med Ricky Brusch, alltså en Ricky Brusch. En brosch med brusch. Ja. Alltså det är ju snyggt överhuvudtaget. Ja. Jag skulle vilja ha en brosch med Ricky Brusch kuk på, alltså från Ronja Rövardotter. Ja, jag vill ha med texten, mig fångar ingen kvinna sen, låttexten, den hitten han spelade in. Vet ni vad bilden var då? Det var Ricky Brusch när han injicerade anabola i en kaktus. Det är snyggt. Ja, alltså jag hade aldrig kunnat gissa den bilden, att det var den. Gissa vilken Ricky Brusch-bild det är. Ja, när jag pissar på alla fyra i badkaret. Nej, det är inte den. Naken och röv. Nej, anabola kaktus. Mm. Yes. Typ. Och sen under så hänger en danglande liten kaktus i metall. På riktigt. Ja, det är snyggt. Ja, det har jag själv här. Torbjörn var det här också. Jajamän. En stjärna. Undvik detta. Ägaren beter sig som en psykopat och springer efter när man som gäst ska gå på toa för att kräva att man ber om lov först. För att det är trevligt. Jag har inga synpunkter. Där är ju inte kruppbesök, där är BDSM-förhållande. Skrikandes själv i väldigt otrevlig ton. Annan personal beklagade sig över hans psykobeteende även mot andra gäster när jag var där en eftermiddag. Ändå sista gången.
Jag tror att, som Isidor sa där i det avsnittet han var med, jag tror att det är den här människan som har betett sig på ett sätt som gör att den förtjänar att bli efterspringen. Det tror jag också. Daiva, har vi det här? Ja, ja, va? En stjärna. Holy Daiva. Nej, Daiva Salle. Okej. Ja, det är mycket. Så är det Olle Daiva. Nej, Holy. Ja, jag hade varit kul att säga Olle Daiva. Olle Daiva. En stjärna. Mycket smutsig mat, smaklös. Det finns inte mer än hälften av rätterna på menyn. Personal i smutsiga kläder betjänar besökarna. Smutsiga kläder får man ha när man jobbar i kök, tänker jag. Det ska ju vara mat på kläderna. Ja. Ser man ju att de jobbar. Ja, precis. Annars sitter man bara och rullar tummen. Ja, man vill inte ha en otatuerad tatuerare heller. Så att... Nej, exakt. Det är för lite så. Hur ser det ut hemma hos mig efter jag gjort köttbullar? Det ser ut som ett bollhav. Ja, det är ett bollhav. Jag gör så pass mycket så jag kan slänga mig i bara för att bli... Rulla på golvet. Nu syns det att jag lagar mat, säger jag. Man slänger sig Sara och jag kommer hem och jag ser så glad. Yes, äntligen. Ja, precis. Sara klär av sig farstun, kastar sig in och gör sälen över hela jävla vardagsrumsgolvet. Freddy över det här också, en stjärna. Smutsigt och otrevlig personal. Var inte välkommen för jag hade... druckit. Jag var nykter. Var han? Var han nykter? Nej, vänta. Var han nykter verkligen? 50-50 tror jag på den. Ja. Smutsig. För han måste ju också slänga förhämtar. Magnus, bla bla. Magnus är också en stjärna här då. Sunkit bortom alla gränser. Ja, men vad fan är för gnällt? Nej, alltså, då har inte han levt livet om han tror att det här är det. För att jag har varit på värre, ska jag fan säga. Och det var fresh. Lennart. Inte Lennart. Nej, Lennart Grönberg. Fattar att inte ens kunde stava sitt eget namn. En stjärna. Dåligt? Mm. Frågetecken? Alltså han har ju stavat fel på dåligt. Ja, jag vet. Alltså, för det, först tänkte jag så här. Eller menar han att det ser ut som förr i tiden, att det är dåligt? Dåligt? Ja. Ja. Men jag tänkte så här, först för man kan ju säga så här, hans mamma kanske var dyslektiker, du inte kan döpa han. Han ska heta Lennart med ett M. Så, nej, det är fel. Lennart. Så han får bara gå runt hela livet. Man skriver att dåligt, man bara, ah, det är Lennarts fel. Kanske är en sån här transperson. Mm. Ja, Lennart. Ja, precis. Ja. Lena, han har skrivit Lennart. Han har skrivit Anna hela livet, kan det stava till Lennart. Alexandra var där också, två stjärnor. Goda sallandsrulla till ett bra pris. Perfekt att ta med sig till den mysiga lekparken intill. Vänta. Vilken mysig lekpark. Jag tror de menar skateparken här uppe. Ja, fortsätt. Där håller grabbarna på och hoppar och skuttar. Och det är så mysigt. Kan man sitta... Nej, nu tog jag på den här, förlåt. Kan man sitta och äta sallad? Resten av maten är helt okej. Okay. Varken bättre eller sämre än vanliga kvarterskrogar brukar vara. Tyvärr mycket vanligt med berusade, skräniga personer alla tider på dygnet, vilket drar ner upplevelsen för mig som oftast har barnen med mig oftast. Men fast med dig barnen på kvarterskrogar, är du dum i huvud? Men de säljer goda rullar. Det gör man ju. Ja, ja, gud ja. Men barn men alltså bara, de ska lära sig tid. Barn ska vara på sådana här ställen. Men alltså, man får ett väldigt perspektiv på livet. Man kan sätta dem i rökrummet om de är besvärliga. Ja. Vet du vad, de kan fylla rökrummet med bollar som är som bollhav, köttbollar. Ja. Fan vad jobbigt det dieseldoriska röka och gå runt med en massa färgglada bollar. Ja, men det är toppen ju. Ja. Men alltså om man nu hårdrar det, den här människan har uppenbarligen tillräckligt mycket erfarenhet av kvarterskrogar för att säga som vanliga kvarterskrogar brukar vara. Men fattar inte att det också innefattar fulla människor. Ja, precis. Det är ju sanslöst. Finns det Falcon så är jag där, ja, så att säga. Ja. Det är lite så har jag fan med mig barn, även om inte mina. Är det salt i vattnet så finns det haj. Det är att det är för Östersjön, så här. Vad fan är det sant? Är det en liknelse den? Ja. Jag köper den. Stark. Ja. Dag Dagge Alberti har varit här. Jag tänkte så här, jävla bra namn. Ja. Jag tänkte så här, pedofilskämtet. Är det gräs på planen? Spela boll så här. Exakt. Ja. Men är det salt så finns det haj. Det är bara det är så det är. Ja. Ja, är det Falcon så finns det till dem. Ja. Ja. Så är det. Två stjärnor i alla fall säger Dag Dagge. Dag Dagge. Otrevlig personal frågar hela tiden om ny öl dricker i min takt.
Jag har sugit på en öl en hel dag. Ja, men, alltså, hur är det otrevligt? Om man... Det är väl jättetrevligt. Om man frågar om man vill ha en till öl. Ja. Vill du ha en till? Mm. Oh, där satte du foten i klaveret. Och vad kostar den då? Ja. Jättelite. Det där är fighting words. Nu är tokig. Nu är skjortan tom. Jävla Dagge. Bosse över där också. 3 stjärnor. Ja, gött. När har vi gått upp? Hoppar vi upp. Jajamän, upp. Årets tröttaste servitör utan stil. Såg ut som vilken öldrickande gäst som helst. Borde sträcka upp sig och ha en klädsel som ser fräsch ut. Annars okej. Okay. Ja, men det är ju som, vad heter det, Queer Eye for the Straight Guy. Det är bara människa som är lite styling. Ja, men, vad tänker ni att Jeeves ska gå runt här, ja, men, här med sin... Vad heter det? Smoking. Ja. Quite so, sir. Ja. Man borde inte bättre att säga till någon som kom så här, klä upp det lite, va? Ja. Så här, skär, ett leende kostar inget. Kan man inte bara köpa öron och hålla käften? Lotta har varit här också. 3 stjärnor. Helt okej. Okay. Förväntade sig kanske lite mer på en kvarterskrog. Vadå? Mer än vadå? Folk, ja. Folk, billig öl, rökrum, vad är det människan kan possibly vilja med? Nej, men det är ju helt ologiskt. Alltså, hon säger ju inte vad... Det är väl Julio Iglesias och el-show då? Ja. Monster Truck Rally. Det vore ju, ja, det kunde man ha. Det är ju någon typ av konserter. Ja, det är ju Markoolio och hans jävla morsa. Jaha. De är ute. Ja, fy fan vad ute. Ja, det är en tv i hörnet med Markoolio och hans morsa på. Jag tror att de har säkert det programmet på jämt här. Ja, det värsta det varit om det var Markoolios mor som satt här och jag snackade skit om honom högt. Ja, det känns som att Markoolios mor ställer. Sitter på ett brev och gråter. Ja, visst. Ja. Dra åt helvete. Per Johan var det här också. Dubbelnamn, coolt. Mm. Ja, coolt som fan. Inne fortfarande. 4 stjärnor. Bästa haket i Skarpnäck. Yes. Vet inte, säger så mycket, men det finns några tusen värre tunt Stockholm om jag säger så. Va? Tack, förstår precis. Om du säger så. Bra pizzor, inte minst deras kebabpizza. Annars lite lätt jobbiga alkistammisar som inte är så väldigt roliga. Men det är väl då det ska vara på orten. Det är väl då. Ja. Har ett slitet biljardbord och ett kursivt rökrum. Ett vadå? Ett vadå? Kursivt rökrum. Ja, det är det jag kallar det för. Kursiv stil, kuriosa, vad är det jag vet inte. Karaoke och annat skoj brukar förekomma på fred lördag kväll. Obs, varning, gör en del hel del falsksång, fyllesång. Ett tydligt plus är den socialt begåvade personalen. Välkommen. Härligt, det är personalen. Hade det inte varit för att han formulerade sig som en arsel så hade jag ju köpt det mer. Alltså, det är inte ansiktet ut att man vill ha. Men jag tycker också med, när det kommer till karaoke att det ska innefatta falsksång. Jag vill alltid ha ansiktet utåt. Ja, jo, jag tänker på... Tråkigt har du åt fel håll. Ja, men för hela operationen. Ja. Man vill inte ha någon som inte kan formulera sig alls. Så här. Ja, men varför är det här så bra för? Banan. Så här. Kurosiv. Ja, det är ett kurosiv. Kurosiv, det är ett ord jag hittar på. Ska det vara curious? Ska det vara det som är... Alltså jag försöker verkligen komma nyfiket på vad man nyfiket rökrum. Ja, jag vet inte. Är rökrummet så nyfiket? Kuriosivt. Tycker du att det är så lite snett? Jag tycker det är skrivstil. Jag tycker det är skrivstil. Kursivt. Ja. Det är lite snett. Ja, eller tycker du att det är random småpyttlar som är kuriosa? Eller vad är det du tycker att det passar bättre in på? Ingenting. Det är det jag menar. Det är inte mig det är fel på. Rudolf McFruity har varit här. McFruity är ett bra namn. Mm. Han har ju varit med. Ja, han har varit med förr. Jag vet, för varje gång McFruity nämns så minns man. Ja. Han hänger mycket på gröna linjen. Mm. Ja, men det är min pojk. Jag har missat då. Ja, nej, men jag tror det var Ölstugan Gullmars och Willys pub. Ja, det går Rudolf McFruity i alla fall. 5 stjärnor. Mysigt hak med billig öl, god pizza och rökrum att drömma om. Oh, med ja. Utsikt mot det pittoreska pilottorgets vackra bänkar av Älvdals kvartsit. Oj! Jag vet inte hur man... Ja, det är nog det röda stenen. Fan, vilken jävla konnässör. Mm. Alltså, wow. Både trevlig personal och gäster. Wow.
Fan, vilken... Jag var ju tvungen att kolla upp vad det här Älvdals kvartsit var för någonting. Den röda stenen, ja. Den här röda stenen. Den alltså, det är inte ett, alltså, att skönmåla. Ja, dyrt som fasen. Det är svensk marmor. Ja. Yeah. Yeah. Men alltså att skönmåla det här torget på det sättet, det är orimligt. Det är ett jättefullt torg. Nej, det är ju fan asbra. Det är ju liksom två gula bänken soptunna typ. Och lite. Det är ett helt jävla... Om Rudolf McFruity säger att det är bra, då är det fan. Ja, ja. Jo, men alltså, han formulerar sig otroligt. Ja. Vi är två riktiga McFruities här. Mm. Så här. Vi är fans. Stefan Karlsson var det här också. Fruit. Fem stjärnor. Otroligt trevlig personal. Och man slipper sitta med tomma glas. Bra priser där också. Inga vita dukar om man är ute efter det. Så har man kommit fel. Fortsätt med detta koncept. Och behåll den sjukt kunniga och trevliga personalen. Kunde bara vara då? Snabb fråga. Ja, de ser ju när det är tomt i glaset. Jo, men är inte det spännande att den här människan tycker att det var great och så var det någon annan som tyckte det var vidrigt att de såg att det var tomt i glaset. Ja, vem vill man ha på fest och de på? Dömer du mig? Jag dricker i min tank. Ja, precis. Och jag dricker för fort. Nu kommer inte du att säga till mig att jag ska ha mer, eller? Tobbe var det här. Fem stjärnor. Bra ägare, biljardbord, trevliga gäster, supergoda pizzor och bra alla karte. MVH, Tobbe Torssell, Bagarmossen, Nedre Östermalm alltså. Vad bra att han har skrivit under så tydligt så att han kan hitta var han bor ifall han är missnöjd med. Men fest alla karte, det var något avsnitt jag lyssnade på när det var uppenbarligen Google-översättning. När det bara, amen, på kartan. Jag bara, amen, det måste vara, tänkte jag för mig själv lyssna. På kartan, amen, det är en Google-översättning på alla karte. På menyn. Ja, ja, ja. Mm. Aha, ja, ja. Så kan det vara. Sånt kan hända. Jag älskar det här, för vi minns inte. tack Johan. Skitbra. Apropå dina franska, alla dina franska. Jag är otrolig på franska. Jag vet. Ja. Nu får du alla kaut av mig. Ett tachesliv, eller skiljer med tachesliv är bra. Marmelad. Marmelad. Padrish. Fy fan, vi kan flytta imorgon. Flip-flop. Filip var där också. Fem stjärnor. Den hade allt jag önskade. Bra service. Två alkisar och en diskokula. Samt framförallt en riktigt bra pizza. Ja, två diskokula. Däremot, det här kommer jag på nu. Så här, baguette är baguette. Jag tror att homosexuell är faguette på franska. Det gör det fan. Det måste det vara. Ja. En faguette. Då betyder det att det där bläckblåsinstrumentet är lite böget då? Ja, det är det. Ja, det är fagotten alltså. Ja, jo, men det, för det första döper man det till det. Ja, ja, ja. Jack Brown Tessing var det här också. Jack Brown. Nästan som Jackie Brown. Jag tänkte Jack Black, ja. Aha. Ja, det är hans lillebror, eller kusin. Fem stjärnor i alla fall. Halv, inte Black, utan syssling, halv, ja. Halv syska. Fem stjärnor i alla fall. Flyger alltid och hjärnan med piloten som pilot. Va? Va? Ja, ni hörde vad jag sa. Vänta, men jag måste bara... Och hjärnan också. Ja, ja med G. Ja, jag tror det var hjärnan först, ja. Här, som en smart kille skriver. Mm. Med piloten som pilot, det är bra. Ja. Det är lite sån här i manér som jag lär sig länge. Piloten har dött. Finns det någon bandymålvakt som kan landa planet? Men hörni, vet ni vad det är här? Jag tänker att den här människan med nu flyger, det är den människans sätt att beskriva att han gillar att supa, tänker jag. Mm. Och att han vill gärna att piloten ror det skeppet i hamn, liksom. Så du tror att det är så här 90-talsaffischen? Don't drink and drive, smoke weed and fly. Ja. Ja, men här har jag den sista recensionen då. Och det är ju då en som har varit med. Ja, jag förstår det. Ja. Han är förlåten nu. Nej, det här är inte Arja Anders. Nej, är det inte? Jag hoppades. Ja, nej, men jag vet inte om du kommer ihåg Västertorps hjärta. Vagt. Det var ju det jag kräktes. Prinsessa Elisabeth Mona Lind, ja, Miguel och ja, Miguel. Ja, hela följetången. Wow. Oh. Det är som hon från Habsburg Douglas, politiken. Född från Habsburg Lotte. Ja, ja. Ja. Ja, men det här är det enda man inte förstår någonting om hon säger eller skriver. Ja, nej, men hon har lämnat en femma, men inte skrivit någonting, men lagt en bild på sig själv. Ja. Och hemifrån också. Men på Västertorps hjärta kommer ni ihåg att hon hade lagt ut bilder på Luis Miguel. Ja, det är hennes kille. Ja, precis, hennes kille. Wow. Jag kollade upp vem han var. Han var tydligen någon superkänd i Sydamerika. Han hade 28 miljoner följare på Instagram. Oj. Ja, men det är som har 10 i Sverige, så det är ett jävla manligt. Hittade du henne på Instagram också? Ja, jag kollade också hennes.
Otroligt. Eller ja, hon har typ 4 olika konton på Instagram. Otroligt. Ja, men jag kollade lite. Hon är som catfish människa. Jag kollade lite vad hon har skrivit där. Just det, hon har ju också ett annat konto på Google Maps där hon heter Fru Elisabeth Mona 33 Mia Miguel. Snyggt. Ja. Så att hon är inte bara prinsessa, hon är fru också. Ja, ja men det får man komma ihåg, det är också ett jobb. Ja. Nej, men på en av hennes alla Instagram-konton har Mona lagt ut en bild på sig själv när hon åker tunnelbana. Det tycker jag var tjusigt. Fräcka solar, ja. Är det också sån full selfie? Ja, jajamän, det är selfie mode, yes. Ja, det är selfie mode. Ser lite finurlig ut. Eller mystisk. Ja. Sexigt mystisk. Ja, mysterisk. Men hon skriver också, jag har varit gift på riktigt, riktigt och jag gift när jag var 19 år. Jag fick 2 underbara döttrar också i 21 år, 30 år, riktigt och man. Jag är skild sedan några år sedan, träffade min stora kärlek och det var Luis Miguel. Och också på riktigt och Luis Miguel och veta om jag 2 underbara döttrar också på riktigt efter vi också pratade i telefon med min fästman Luis Miguel. Frågor. På riktigt. Kan den här människan prata på riktigt eller är det bara i skrift eller liksom låter den här människan som den pratar, tror ni? Alltså jag kollade hennes Instagram och hon kan prata. Det var en video, hon bor här i Skarpnäck. Och då står hon på sin gata och förklarar att i det huset där borta träffade jag Julio Iglesias och Luis Miguel och de kom hem till mig. Ja, det är otroligt. Ja, jag tyckte det var otroligt. Vill man ha det tåget? Men den andra frågan jag hade, det här med att hon har varit gift på riktigt, riktigt. Ja. Bara på riktigt, är det så här halvlossas då? Nej, men det är som om är barn gift sig, tror jag. Ja, det är halvriktigt. Ja, det är halvriktigt. Det är bara på riktigt, fast inte riktigt. Hon måste säga att det är jätteriktigt för att det inte är på riktigt. Nej, ja, men om hon skriver 2 gånger, då har det hänt. Ja, vänta. Då kommer hon gå på det. Yeah, for real, ja. Men det är så att du säger 2 gånger. Alltså halva texten är på riktigt. Ja, men hon skriver ju mer här också då. Jag pluggar till plugget. Varför är det så roligt? Varför dog jag? Jag tyckte också det var askul. Jag pluggar till plugget till engelska och tyska, glosor, amerikanska. Börja med svenska. På bank och Renjov restaurang och bartender. Också på simskola i snart 10 år. Jobbar hon på simskola? Går hon på simskola i 10 år? Alltså, det varit det mesta. Inte konstigt att hon har så svårt för svenska om man pluggar så en massa andra språk. Alltså foka på ett. Börja med ett språk. Jag går på simskolorna, ligger mest på botten. Ja, så är det. 10 år, de säger att jag får snart ta studenten. Och då menar jag inte att, utan att hon hade sex på botten då, för hon ligger mest på botten. Ja, praktisera som en sån här mal. Ja. Ligger och suger på golvet. Men med tanke på hur hon skriver så tror inte jag att de kan grodsimma, nej. Och vara ute och reser över hela världen, gund av tävling, på bor på hotell och prata med presenter, journalist och press, alla fans också. Jag är också 47 år och sim, spela fotboll och handboll och riddare på riktigt häst på av mycket skolan, USA och Kanada, Engberg i skolan och gått på Lundberg i stor och engelska skolan på riktigt. På riktigt, riktigt, eller bara på riktigt? Det är på riktigt. Det svider så hårt. Men alltså sluta, det här är ju en mytoman, det här är helt sjukt. Ja, vänta, men nu tog det att det är mytoman. Alltså att hon har gått på Lundsberg, det ser jag kul. Ja, men alltså. Att det är så här, att nu sista så här, det hon säger nu. Inte att hon pekar i skarpt, nej, där träffar jag Julio Iglesias. Det är bara så här, det verkar så här rimligt, det köper jag. Och sen Lundsberg, nej. Nej, men alltså, alltså jag är lättare att se att Julio Iglesias råkat hamna på en konstig efterfest än att den här människan har gått på Lundsberg. Oj, oj, oj. Sverige är på riktigt sjuk i huvudet. På riktigt, och min fästman Luis Miguel och jag på riktigt efter vi förlovas sen 2018-07-02. På riktigt, ja till Luis Miguel på riktigt också. På riktigt, på riktigt, på riktigt, på riktigt. Fan vad alltså, hatar den här människan. Alltså det här är en vidrig person. Ja, men det var ju också kul då att hon på sin egen inlägg går in med en annan användare och kommenterar. På sin egen? På sitt eget inlägg. Wow. Det här är ju också ett inlägg som hon skriver då på sitt eget inlägg. Otroligt. Vi är förlova med min fästman. Alltså, vi är förlova. Ja, med alla röster i huvudet. Vi är ett förlovat land. Vi är förlova med min fästman Luis Miguel och bröllopet i Stockholm.
2018-07-03. Men vad är det med datum? På ja, riktigt men... YouTube, ja till bröllopet och Louis Miguel med Elisabeth, du också får en ny titta på prinsessa Elisabeth Mona Lind Miguel och du kommer och heter herr talman Louis Miguel Lind. Herr talman? Ja. Alltså det är så svårt att förstå. Vad slängde hon in det? Men jag tyckte det var otroligt här också då. Hon tror att hon är någon slags prinsessa. Ja. Och då har hon slängt ut en bild på, vad fan heter hon då, den riktiga prinsessan. Madeleine och hennes barn. Eller Madeleine ja, okay. Victoria istället. Och då har hon lagt ut. Ja, jag tror det var Justin Bieber till höger på riktigt. Jag får inte någon artikel. Nej. Oj, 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 oj. Alltså gud ja. Tänk om hon kommer ja. In här. Ja men det är det fan, som hade varit så jävla otroligt. Jag skrev det i chattarplattar, våran Facebook-chatt, att ja. Jag hoppas att hon dyker upp. Ni menar en Facebook-patt? Facebook-patt. Inte chatt utan patt. Chattarplattar. Ja men er Facebook-patt borde ni ju kalla det istället för. Ja, jag har faktiskt dragit igång en Patreon-chatt exklusivt för Patreons då. Och, vad fan är den då? Den är på Patreon. Ja, ah, just det. Du menar Patreon? Ja, men där heter den ju Patchat heter den. Bra. Mm. Ja, så att där kan man skicka kukbilder och allting liksom. Ja, för Facebook hatar oss. Facebook, de tar ju bort varannat inlägg ja. Som vi skriver. Mm. Otippat. Sjukt. Nej, sjukt att säga här. Ja, här, vi är verkligen perplext. Jaha. Jag är kuriosiv, eller vad är jag? Vad sa han? Kursiv. Just det, här är ju bilder på Louis Miguel också då, och på hennes... Han var inte så snygg som jag trodde han skulle vara för att hon skulle bygga upp den här låtsasvärlden. Och hennes vigselring då, som hon men det är ju, tror hon har ju fotat en tv, alltså bilder på honom, det är, alltså, hon har ju fotat en tv typ. Ja, det är ju YouTube. Ja, ja, ja. Och, hon tror ju att hon gift sig på YouTube. Men alltså, tror ni att den här människan är på riktigt ganska psykiskt sjuk? Alltså, det här det bästa är om det inte är så. Nej, men alltså, det kan ju bara vara en mytoman, men det kan ju också vara att hon har en sån seriös vanföreställning. Alltså, det där är ju beyond crazy. Mm. Vi har ju hiv-tanten i bandhagen. Vet hon Siv? Nej, hon skriker om hiv hela tiden. Ja, men jag tänker att då skulle det heta Siv ja. Så att det blir hiv-siv. Ja, jo, jag förstod rimmet. Det var inte jättelångt borta då. I Kristianstad hade vi en alkestall som hade HIV och hette Siv på riktigt. Vad hade han? Han hade HIV och... Hon hade HIV och hette Siv och var en fylletant. Det var HIV-Siv. Ja, det är fan toppen. Ja, ja men det var great. När, ganska tragiskt liv för Siv som har HIV. Jo, i sin, ja, allt som rimmar i sant. Ja, ja, precis. Han runt med människor. Ja, det var inte great, men... Det låter som en drömtillvaro. Just i Kristianstad också, det är viktigt att komma ihåg. Ja, men Kristianstad är jävla mörker alltså. Ja, men det är Sveriges rövhål, det är världens sämsta stad. Kristianstad heter det, det stavas så. Det stavas så, då heter det Kristianstad. Det var anledningen till att jag slutade säga Umeå och började säga Ume. Det var för att jag dejtade människor från Ume som till slut liksom var så här, när jag vägrade säga Ume så Ume. Jag bara, ja men då kan jag börja säga Kristianstad. Jag bara, men det heter du inte. Alltså bara, så fattade jag helt plötsligt. Bara, jaha. Okej, men så man kan bara ta bort en bokstav då i namn? Bara för att... Jag är helt tvärtom. Jag hade blivit provocerad av att du ska säga Ume. Men nej, det säger jag inte. Nej, men så var det ju tills jag fattade. Tills jag plötsligt fick det på min egen planhalva. Då fattade jag. Ja, jag tänker inte säga Kristianstad. Det är danskarna som håller på sådär. Alltså, vi från Kristianstad säger ofta Kwansta. K-W-A-N-S-T-A. Men det är fan, det är också jävla mörker. Jag tänkte i alla fall så här, ni har ju hört talas om Abby och Brittany Hensel. Ja, men du vet du vad? Jag tänkte, får man pissa snart eller? Ja, det kan man ju få göra. Kan de beställa in öre då? Men... Pissbumper! Vad är en bumper i det här sammanhanget? Jag har alltid undrat det. Nej, men det är för att riktiga poddar klipper ju in en liten jingle när de har paus. Ja. Men vi håller ju inte på med sånt. Nej. Då säger vi bara att det är bumper. Och, vet du vad vi borde göra förresten? Liten så här kul grej. När en går pissar borde du bara sätta på hissmusiksljud i en mikrofon. Ja. Så ska alla andra vara tysta så är det bara hissmusik. Så, ja, så ser vi hur lång tid. Ja, bara hissmusik. Så här, skitjobbigt. Men, från mobilhögtalare. Så här. Annars, om ni ska ha en jingle så ska ni ha en jingle från bandet Piss Christ. Mm. Mm. Ja, det är bra. Pisskrist som en killes... Pisskristers. Okej, men innan vi tar Abby och Brittany Hensel så hade du en grej. Ja, jag förberett det här. Ja? Mm.
Men så här, det här är en liten, jag försöker nu vara den bästa gästningen jag någonsin haft eftersom jag har förberett en hel del grejer. Mm. Eller en hel del, jag har förberett en grej. Men det är ju med dina underbara recensioner. Mm. Så har jag kommer just hemifrån Tjeckien. Och förra gången jag och min kille var i Tjeckien, det var 5 år sedan, det var då vi blev tillsammans, gulligull och sånt. Men då var vi på en pub som hade öppet dygnet runt, som var så jävla sunkig, som hette Nonstop Club. Jag ska namnet först väl. Ja. Nonstop Club, och det är det sunkigaste stället jag någonsin varit inne på. Alltså det var som att inne på toan så klibbade fötterna fast i allt piss liksom. Vi kom in dit så 10 på förmiddagen, då låg barpersonalen och sov på bardisken. Det var helt otroligt. Det var jag med om i New York en gång. Wow. Nej, men det var fan great. Och då när vi var där för 5 år sedan så kollade vi Google-recensionerna. Och det är de bästa någonsin. Så nu har jag, för tyvärr finns inte den längre, den dog av pandemin. Men jag har printscreenat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Till dig, här. Aha. Varsågod. Här, varsågod. Här. Nonstop Club. Vad kul var det nu? Så det är bara swipa till nästa sen, för att jag printscreenar dem från... Ja. Adam har varit på Nonstop. 3 stjärnor. Bara Nonstop. Ibland bra öl, ibland dåligt. Du kan knappt höra dina egna ord över jukeboxen. Men om du vill ha en öl till frukost. Vill man. Det vill man. Det som är i stugan hos dig. Och att det bara slutar så, det är great. Om du vill ha öl till frukost. Det är det bästa som finns. Ja, det är gott. Jag menar, är det livsnuteri? Alltså det här namnet kan inte jag uttala. Nej, men det har hänt förr. Det får du ta. Vänta. Przemyslav Rosneck. Det var bara ljud. Det var bara läten. Rosneck har varit på Nonstop. Ja. 5 stjärnor. Varje kväll är annorlunda, men varje kväll är rolig. Vi läste Seifert. Vi läste Seifert. Vi läste Seifert på polska. Och medan vi var fulla, en pub som livet. Lite smutsig, lite berusad, lite oförutsägbar. Med fickorna fulla av den läckraste poesin. Ja. Jag hatar honom. Fickorna fulla. Hatar honom? Jag älskar honom. Jag tycker han låter underbar. Ja, Jana har varit där också. Hon tycker det inte är toppen. En stjärna. Hemskt. Jag vet inte ens hur jag kom dit. Junkies, alkoholister, hemlösa och automater. Automater, ja. Är det det fack man vill hamna? Det är automater. För 5 år sedan när vi läste dem där, då hade ju inte Google lyckats riktigt rätt med översättningen. Så istället för junkies så stod det monster. Monster, hemlösa och alkoholister. Alltså det... Det är fan en bra översättning. Monster. Ja. Thomas var där också, en stjärna. En vanlig lyftare, smutsiga och klibbiga bord, en röra på jorden. En vanlig lyftare? Röra på jorden. Ja. Pavel, 5 stjärnor. Det är ultimata för tillbakadragna fyllon som inte vill gå hem. Nej, tro fan, hon är uppe dygnet runt. Och tillbakadragna också. De är inte sådana här flamboyanta fyllorna som man är van med. Ja, men när vi var där, de interagerade inte med varandra. Det kan jag säga. Alla satt vid varsitt bord, indränkta i typ piss. Men var det billigt för oss? Det var så snorbilligt. Ja, men det var ju Tjeckien. Det var ju klart det var billigt. Ja, men jag menar Tjeckien måttmätt. Ja, men det var det. De hade en egen sån cistern med öl inne på stället som de bara tappade, gick direkt till en hel cistern. Men jag tänker, varför det är så här? För det är klart det är billigt i Tjeckien, men kommer det sälja det billigt i Tjeckien? Mm, dygnet runt också. Thomas var det där också, 4 stjärnor. Bra öl och chips. Riktigt billigt. Stämning? Ja. Stämning? Yes. Ja. Bra öl och chips. Jag menar, det är stämning. Ja. Ja. Alltså, inte om det är bra. Nej, det är... Stämning. Ja, men öl och chips, det är stämning. Konstantin har varit här också. 2 stjärnor. Det är inte värt att åka dit om det inte är 8.00 på en lördag och det inte finns någon annanstans att ta en öl. Nej, som när man ligger och skakar hemma i sängen klockan 7:45. Då bara, åh tur att det finns någon stopp då. Ja. Och om det är 8 på morgonen på en lördag, då jävlar. Annars inte. Ja. För bolaget öppnar 10, så jag måste ju ha min fix innan. Vad fan står det? J. Henke var det här. J. Henke. En stjärna. Smackar. Men, är den här min? Ja. Smackar Sigon, foton och fetationer. Aldrig någonsin.
Ja. Smakar Sigun, foter och fetationer aldrig någonsin? Ja, nej, men det var ju ett toppenhak. Kan vi göra så här då? Bli Patreon så vi kan åka dit. Ja. För dit, där ska men, vi nej, vara. Men det finns ju inte längre, det är ju det. Den slog igen. Nej, den slog igen. Vi var där för 5 år sedan, ni kommer aldrig kunna göra det här. Nej, vad är det för jävla cocktease? Ja, jag vet. Så jag jobbar. Tack för den. Ja, ja, vilken jävla kul gäst. Men var inte det här en liten härlig... Ja, men liten... Det var ett härligt resetips som inte vill åka till. Så jävla antiklimax. Ja. För jag satt här och bara började kolla så här, flygresor nu. Ja. Vill ni veta vad som är toppen? Det här, men dit kan ni inte. Nej. Så... Vill ni veta när jag hade toppen? Ja, det kan inte ni ha. Mm. Men det kan i alla fall stå och kissa. Jag skulle vilja berätta här då om Abby och Britney Hensel som ni antagligen har hört talas om, men ni har glömt bort. Ja, men jag trodde att det var hon i Love on the Spectrum. Ja, det är nära nog, för de är nygifta. Ja, en av dem. Ja, det är okay, till 50% gift kan vi säga. Så här är det på då, riktigt? Det är ju sådana siamesiska tvillingar. En kropp, två huvuden. Kommer du ihåg dem? De så här tog körkort och så. De hade egen serie på TLC back in the days. TLC? Nej. Vilken jävla guldkanal det var. Jo, vänta. Vet du vad? Det var länge sedan. Länge sedan. Ja, men de var typ 16 då. Ja. Och så tog de körkort. Och det var såhär 15-20 år. De tog körkort, ja. Ena misslyckades. Det lär ju vara så. För att Abby är ju hon som ser okej ut. Britney ser ut som smält glass typ. Ja, det är sant. Ja. Har du sett den här grejen när du får se med jesusiska killar? Jag kan visa killar. Bild här på så här ser de ju ut då. Mm. Men i alla fall, Abby har gift sig. Lite lika Sarah Jessica Park. Ja, faktiskt. Sen är hon, men hon som ser normal ut där, det är hon som har gift sig med honom. Mm. Varför ändå mot den andra? Ja, men kan de inte stå tvärtom så att han är bredvid sin fru istället för att ha den här tvillingen mitt emellan dem? Det är en ganska awkward bild. Ja, det är ganska awkward. Vad heter den där komedin, Fast Day, eller vad fan heter den? Ja, just det, med... Matt Damon. Matt Damon! Men den var ju bra. Ja, det var ju kul. Men det är inte lika bra som det här. Nej, för det är verkligt. Det här är riktigt. Det var riktigt. For real, real. Nej, men det står här i alla fall. They were born as... conjoined twins. Ja. Men du, tänk dig att de inte var födda så, utan de fick bara ett infall. Ja, nej, men för det står ju det, så att de har rare condition when two heads on a single body with one genital system. Mm. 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 Så de är kissnödda samtidigt, det är för att säga. Ja, så det är ja precis. Och när han... Ligger med en och så ligger med en andra. Stönar båda huvudarna då, eller? Ja, det är klart. Men är det våldtäkt då? Ja, det är klart. Det måste ju våldtäkt för den ena vill inte. Nej men jag, alltså, eller så vill hon, och det tänker jag är ännu svårare att hitta någon som båda kan tänka sig ligga med. Det är ganska svårt bara... Men han gifter sig med ena bara, vilket är hela douche-move. Ja, det är ju douchigt faktiskt, fast det är väl också olagligt att göra någonting annat, va? Men om nej, det är inte om du är mormon. Nej, fast lagligt är det ändå inte, va? Jo, mormoner får visa sig fler. Får. De gör väl, men de får väl inte. Men då spelar det ingen roll. Om du gifter dig med ett huvud måste du gifta dig med andra huvudet. Det är väl så lagen är. Men det står ju också att Britney har den vänstra sidan och Abby har den högra sidan. Alltså att de styr varsin sida av kroppen. Mm. För Britney har ju bäst pattar. Men vänta, hur styr de? Men styr de? Är det en sån här grej? Nej, jag är dum i huvudet, det är två huvuden. Jag tänkte såhär, men med hjärnhalvorna så är det tvärtom, att den vänstra styr den högra sidan av kroppen. Men de har ju fyra hjärnhalvor. Jo, men jag insåg ju det sen medan jag pratade, för jag är ju dum i huvudet idag, förlåt. Har de samma mage? Nej, alltså, båda måste äta. Ja, men jag tänkte såhär, för det är två magar. De har två magsäckar. Ja, jag tänkte det, för de ena är vegan, såhär, den andra äter kött. Ingen köttbajs i mitt rövhård. Fråga, går tarmarna ihop? Är det där de blir ändå? Ja, precis. Kan vi få röntgen? Magsäck, tarmsystem ihop alltså. Eller har de två rövhård? Ja, men det är det jag undrar. Ja, men så han kan knulla båda i rövhålet. Nej, för han har bara en penis. Nej, bara den ena, för han är bara gift med den ena. De har skrivit namnet ovanför respektive. Så att han tatuerat. Ja, precis. En svastika. Callback. Ja, det kan inte bli värre. Men du, apropå callback till den. Pauka voodoo. Jo, jag har information om detta. Okej. Okay. För det första, jag uppskattar att du kände samma som jag med den hotellromantiket och hatar en göteborgaren som nu åkte ut. Ja. Fan vad jag hatar den människan. Ja. Fan vad jag hatar honom. Jävla sopa. Ja, alltså det är en vidrig person. Ja. Och han är irländan som ni pratar om, underbar människa. Ja. Det här är bara en snabb callback till det. Men min kollega Veronica har ju honom som stammis också. Hon har tatuerat honom
alltså på baksidan av vaderna så har han två stora smackgrejer. Det är min kollega Veronica gjort. Och det är, om man kollar då, så är det han själv som olika karaktärer. Alltså han själv som viking och han själv som pirat. Lite såhär Steve-O. Ja. Så det är nästa gång du kollar, försök att kolla baksidan av vaderna, de stora blafforna. Det är min kollega som har gjort det. Fan vad nice. Ja. Men det ska vi kolla in ju. Och jag blev mer imponerad av det än att min andra kollega har tatuerat Carolina Gynning. Jag blev inte så imponerad av det. Jag blev imponerad av den här. Jag bara, jävlar, han är ju inte heller romantik. Fan vad coolt. Men kollade du in hans kuk på Stockholm Alternative? Det är ju klart att jag gjorde det. Ja. Vet du, men det är klart. Jag kollade upp det och min sambo och jag, vi kollade på det där. Så att jag visade även för min sambo. Liksom. Jag bara, du, nu har jag information här. Och så berättade jag inte att det var någon annan skräv, utan jag sa det som att det var jag som hade kunnat. Ja, det brukar vara så. Han lyssnade på podden han. Nej, det är inte. Jävla Adidas-trollet. Kolla vad jag har hittat. Viktigt med min sambo här, för de som inte vet som har detta, är att min sambo har en egen Nissepedia-sida. Aha. Blir inte ni lite sugna på att bli tillsammans med honom nu bara av det? Nej. Det var andra grejer jag var sugen på. Ja, ja. Men det var ju grädde på moset. Men jag säger ju det. Alltså, tänk att tillsammans med någon som har en egen Nissepedia-sida. Det är otroligt. Alltså, jag vet knappt vad det är. Nej. Men det är så här, det är ingen CMS. Förklara. Nej, men det är som en privatperson i, jag tror, punktscenen som gjorde en egen Wikipedia-sida. Där, från sina egna preferenser, där han har liksom beskrivit, Wikipedia har beskrivit, ni spelar din egen hemsida, du kan söka på lite allt möjligt. Och då finns ju Klas med, Adidas Klas då. Men varför? Nej men alltså, han är med, han är ju en legend i punkscenen, vet du, så att det är klart han är med i Nissepedia som är någon punkrelaterad Wikipedia. Ja men då förstår jag allt, nu har jag läst på Komvux, nu förstår jag vad det handlar om. Ja precis, Komvux är ju guideline man vill ha. Jag har legat med i en varantimesketch. Jaha. En som står i bakgrunden. På nu ska du gå i karantän, du kan välja mellan 2, 4 och 6 månader. Yeah. Se lite ungdomar i en tom lagerlokal i ett hörn. En av dem. Det har också gjort. Ja, klart. En av dem i den. Nej, inte den sketchen, men den senaste säsongen. Ja. Gemensam kompis. Inget mer så, det räcker. Ja. What's up? Jag skulle vilja bara säga här också att semiska tvillingar. Abby's husband här då heter Josh Bowling. Josh Bowling. Så vi glömde säga hans namn. Fan vad tror jag, alltså, vilken jävla jobbig fetisch att ha. Fan, jag gillar ju två huvuden på en kropp. Nej, det är väldigt snabbt. Ja, men alltså, jag tänker såhär, när Abby suger av Josh då. Vad gör den andra? Stickar? Ja, men jag slickar på pungen. Eller, det kan du inte göra heller, för huvudet är ju här borta. Huvudet hänger ju. Ja, men jag tänker, hur varmt är det i rummet? Hon har inte jättemycket nackkoter den där, det ser man ju. Eller så är det hon har. Ja. Om de spelar fotboll, är det två på plan eller en? Så här, det är också en fråga. Ja, men det är det som är så konstigt. De jobbar som lärare. Ja. I olika ämnen. Ja, just det. Ja, det ringer ut så. Nu börjar matte. Vad gör den andra då? Medan den ena står så här och pratar om matte, bara den andra bara påse på huvudet. Ja, man tittar ut i första bara dagdrömmer sig bort bara, eller kolla på serien skithögt på laptop så lurar. Bara köra. Alltså, det är faktiskt helt otroligt. Det men det finns en sketch som jag började nämna förut. Två killar som ligger så här och så bara, du är gay, nej du är gay. Så, nej, kolla nu runkar jag av dig, så runkar jag av varandra. Så kommer pappan in, sluta lek siamesiska tvillingar. Ja, den är bra ju. Det är bra. Men jag har förberett lite mer grejer, eller så här, saker jag tänkt på när jag lyssnat i de här 12 i början och 12 i slutet avsnitten jag har hört. Ja. Namnet Ols. Ja. Kommer ni ihåg att ni pratade om detta? Om Isidors efternamn, ja. Och vem är Ols och där? Ja, vem är det? Ja, men det är ett skånskt helt vanligt namn. För att Ols. Ols. O-L-S. Ols. För att vi hade Olssons buss i min hemby. Och det var gamle Ols Olsson som hade det bussbolaget. Ols Olsson, ja. Ols Olsson. Det är det lataste jag hört någonsin. Ja. Alltså, så att, det låter Ugga tjaka. Den här sketchen när... nej, skit det. Ja, men så här, det här är också så här. Det här, bästa med att ha dig som gäst är lite som här är vårt liv. Du får höra en massa grejer som vi har varit med om. Vi bara, ja just det. Så här, det har vi gjort. Det är skitfränt. Jag bara, Ols, vad fan är det ifrån?
Nej, men det, det är ingen som vet. Nej, men nu, nu vet vi att det kommer, det kommer från en tjock skåning någonstans. Ja, så kör buss. Böcker. Jävla hjälte. Ja, men så alla heter Olsson. Ingen vet vad det betyder. Nej. Ja, det kommer ihåg den diskussionen. Det var Ols som fick en son. Ja, och nu är det Isidor. Ja. Precis. Ja. Så Isidors gammelfarfar är en tjock skåning som kör buss. Ja, det förklarar en hel del. Så det gör det. Varsågod Isidor. Nu vet du vart du kommer ifrån. Här är ditt liv. Mm. Och bussen i Skåne. För Isidor är väl en sån test-tube baby. Han vet ju inte vem hans pappa är. Är det sant? Sjukt. Jag har träffat honom en gång, det var ju ni med. Jag har träffat honom en gång och jag minns det som att jag var ganska otrogen mot honom för att jag hängde upp mig på att jag tyckte han hade ett jättekonstigt namn. Han är säkert van. Ja. Jävla guldkväll det var för övrigt. Alltså jag blev så full den kvällen, ni förstår inte. Nej, alla var fulla. Har du någon lag den här veckan? Helvete vad du tar mig på sängen. Sa flickan. Det gjorde hon faktiskt. Ja, jag är på väg till lagen. Jajamän. Ja. Ja, jag tycker på alla appar utan rätt. Är det här då en lagerlokal? Lagarus. Ja. Yeah. Texas ska vi åka till. Mm. De gillar ju massa saker. Stora saker och vapen. Så att i Texas är det olagligt att hota någon med sin oladdade pistol. Det är bra. Va? Mm. Men inte med laddade? Men nej, nej, nej. Men är det inte lagligt att... Det kan inte vara lagligt att hota någon med liksom... Laddade? Laddad. Jo, men det är förklart. Har du talat om Texas? Vänta. Är den oladdad? Du bög eller? Call that a knife. This is a knife. Så kommer polisen och bara, kolla på den där grejen. Han har oladdad pistol. Plocka han. Okej. Men det är inte logiskt när man säger Texas då? Ja, men alltså det känns logiskt men det är också ologiskt. För det känns det är hela USA. Det är hela USA är ju logiskt men ologiskt. Ja, alltså, att hota någon ska aldrig vara lagligt, men att de var tvungna att säga oladdade pistol. Ja. Det känns som att det är lite för mycket kusinknull. Ja, jag är speechless ändå. Ja, liksom, men det är... De bara säger, Om jag drar upp en Glock i nyllet på någon på My Way. Ja. Då ska du fan se till att den är laddad. Ja, annars bryter mot lagen. Ja. Men alltså fråga, hur kan de sen i domstol så, hur kan du visa bara, men jag kan bevisa att den var oladdad. Nej, jag kan bevisa att den var laddad när det här hände. Ja, så hur tar du det här i tagen i bara gärna giss. Jag vet, fan. Man undrar lite var det kommer ifrån. Det är lite för mycket pistolrunkeri. Men man kanske inte får hota någon med sådana låtsasvapen. Nej. Eller menar, en attrapp. Nej, alltså, det står bara oladdade vapen här, så det är väl låtsasvapen också. Jag såg en video på ett mongo som gick in på en butik. As one does, fortsätt. Ja, och drog upp en vattenpistol. Mot kassören. Sen blev den människan skjuten eller vad? Nej, det känns ju on brand mongo och hota. Men var det så här jätteorange eller någonting också så verkligen så här skrek så här leksaksgevär. De var grön och orange. Men det är de ju i emojis, de är ju gröna pistolerna. Kommer ni ihåg när det var den riktiga? Den var riktigt liten grå. Nu är det vattenpistoler bara. Ja, nu är en grön liten. Vart är världen på väg? Ja. Alltså jag vet inte. Vet du? Nej. Nej. Men vi har två nya patrons i alla fall. Fy fan, vad fett det för dig. Stanch, ny patron. Stanch. Som Stanch Core fast. Ja. Ja, fett. Och Emil Eriksson. Emil. Ja. Jävla långt namn. Tack för att ni har blivit patrons. Fan, nu är det ju på väg. Snart, snart är det ju att vi åker ett ställe som är stängt i Tjeckien. Ja, precis. Så utanför, bara imma sig på rutorna. En sån Titanic-hand. Ja, precis. För vi så och knullar. Och flåsar så mycket. Titanic-scen. Ja. Sen har vi våra $10 patrons som vi tackar i varje avsnitt. Anders Blank. Blanken. Mikael Eklund. Eken. Robert Boman. Boman. Niklas Åberg. Oberg. Anna Kastberg. Kasten. Knullkontakt. Fuck contact. Matilda Lanser. Lanser. Och Måns Malm. Malmer. Pattar. Har du sett att folk skriver i chattgruppen nu pattar de tackar? Ja, jag tycker det är jävligt fint att det blir en grej. Det är bra att vi har snott det där från David Sundin. Ja, du menar att jag har inte fattat att det är tackar, att det är patta. Jag bara tänker att ni bara säger patta. Hur många år har du varit bakfull i min fråga? Alla. This minute. Today years non-stop. Old. Non-stop. Ja, vad helvete.
Jävlar vad dum i huvudet jag är. Ja, det är ju sjukt. Jävlar. Ja, den där, det är ett stolt ögonblick. Ska vi ta min pattnyhet i... Ja, för jag har ju en tanke sen så vi ska diskutera i små grupper. Kan jag ta den i Patreon också? En sista grej innan det blir Patreon-exklusivt, det är... Det är inne utelista kvar. Det är långt kvar innan det är Patreon. Ja, men okej, men lyssna, Metal Theater, det pratar ni också om, vad är det, eller hur? Det var något i Kalmar, va? Ja, den ska vi spela på. Så att om det är så här, vill du plugga något? Där vill jag plugga, vi ska spela på den festivalen. Ja, pluggrundan kom tidigt i år. Nej, men jag bara, innan jag glömmer det, för att jag är så jävla bakfull. Jag är så omgivet bakfull. Helvete vad skönt det är att ha en gäst som är på tårna. Livrädd gäst. Ja, men som sagt, jag är ohemult bakfull. Alltså jag måste, innan jag liksom är helt borta. Ja, vi kommer ju fråga sen och så glömmer du till vi frågar. Ja, men jag kommer glömt det. Det är ju samma som att jag har ju på mig att gå upp och liksom välta ner allting. Jag har redan glömt det typ. Men jag tänkte vi tar den här jävla pattnyheten från Bachelorette. Ja, den är den pattnyheten. Vi måste ju prata om det. Det här vet jag ingenting om. Nej, men jag kommer spela ett klipp här från Bachelorette. Men då. Funkar mikrofonen nu då? Den där, ja. Den som inte funkade förut. Jo, men det funkar på så här nära håll. Ja. Anton, så var det någon som gick eller? Så de som gick eller? Ja. Vilka man fattar med någon av dem. Alltså, vi går och med sig 40 kilo i vatten. Vad var det där? Kolla, det där är 60 alltså. Övervikt man och hon betalar mycket för att komma in alltså. Ja, ni skrattar ändå. Det är ju kul, vi skrattar ju tillsammans. Jag tycker inte att det här känns kul. Och också bara att ta med sig, tänker jag killar. Att man bär ett ansvar som man. Och som killar i grupp och att vara tyst, då säger man ingenting. Men vad hade du sagt? Jag hade bett dig hålla käften. Ah, okay. Nice. Om du hade pratat så där om min kropp eller om någon jag känner så hade jag bett dig hålla käften för det har ingenting med det att göra. Det är du. Alltså, jag hade sett det för att jag fattade inte att det var Malin Stenbeck och svinfeta pattar också. Boom! Där har vi. Ja, vi kändes utanför, det var det. Ja. Nej, men alltså, för att jag såg det där, jag fattade inte var det kom ifrån för att jag är typ en boomer som inte har TikTok och inte kollar på TV. Men jag sätter där och jag tycker, alltså, jag vet att ni kommer skämta bort någonting om pattar, men jag tycker verkligen det där är helt vidrigt. Alltså, de här människorna, jag hatar alla dem. Ja, alltså, jag hatar de här människorna också. Men får jag försvara dem lite grann bara? Nej, För så här. Hon hade schyssta pattar. Jag vet ju inte vem det var, jag vet inte vem de pratar om. Nej. För det var någon i produktionen. De sitter alltså och viskar till varandra. Det är inte som att de har sagt så någon hör. Fast det är pissigt beteende. Det är ju TV4 som väljer att lägga ut det här klippet och ta upp det i en sån där eftersnacksgrej. Fast det, då är det ju ändå, alltså jag fattar vad du menar, att de tänkte inte att det skulle vara på TV. Men samtidigt bara att de ens pratar så men det gör det vidrigt. Alltså. Jag har hört mycket värre saker. Men det gör det inte bra. Nej, alltså på Real Housewives och Beverly Hills. Ja, men det gör det inte heller bra. Alltså, nej, men det finns. Kvinnor är inte liksom bara, vi säger aldrig sådana här saker. Det händer ju. Vi har nyss pratat om semiesiska tvillingar. Nu är jag väldigt mycket tjej, bara nej, det är sant, men vi lever ju också i ett patriarkalt samhälle, så det är lite olika maktstrukturer, vilka som pratar på vilket sätt. Liksom. Jo, men det här var att de viskade och skojade med varandra, och TV4 väljer att visa klippet, så det är på TV4. Fast också på dem som pratar som med varandra. För man vet redan att de är idioter för att de är med i Bachelorette. Ja, precis. De är ju idioter. Det är ju inga som vi vill ha i främre ledet av mänsklighet. TV4 tar ju bara billiga poäng här. Ja. Men det är väl det TV4 gör, va? Eller är inte det hela deras gameplan? TV4 ute. För det är väl ingen som kommer bara titta på Bachelorette och bara så här, fan vilka medvetna och vettiga killar det är i den här serien. Det är inte de väljer heller. Men däremot så tänkte jag på, om ni kollar på den här Love is Blind Sverige, där var det ju faktiskt, när det var lite så sunkig grabbig stämning, så var det ju någon snubbe som faktiskt var så här, ni kan inte snacka så här. Men det finns vettiga killar och vi är för vettiga killar. Men de hamnar väldigt sällan i produktionerna. Ja, nej, men såklart. Det... Men bara att det finns ju, och bara jag tycker det är tråkigt att samhället ser ut så där fortfarande. För ja, som i kommentarsfätten på den där, det är ju att såhär var när jag gick i högstadiet har vi inte kommit längre. Nej, de är högstadiekillar. Ja, men det är reality-killar. Ja, det är bara... Vi är inte där. Och det är samma sak med reality-tjejer, hur de pratar om reality-killar. Här är en spaning, du vet i Hotell Romantik, han göteborgaren vi hatar. Ja.
Ja, Claes, min sambo, Claes spaning, det är att han är ju vad de här bachelorette-killarna, vad de kommer bli när de är äldre, det är den killen. Ja, det är ja. Så. Eller hur? Och det är det som är det fina i kråksången nu. Tog du min öl? Var det din öl det där? Ja, så då får jag en halv. Ja, men ta... Men här är en helt odrucken som jag häller upp nu. Det är en massa flaskor att vi får köpa in nytt. Helvete på. Du tar alltid min öl. Ja, men det är väl inte mitt fel. Jo, det kolla, det kolla här, Peter. Vänta nu. Nej, det är ditt fel. Det är TV4 som vinklar det. TV4 spel. Ja. Dra åt helvete, Patrik. För ta min öl så blir ledsen, ju. Ja, det är hårt. Ja. På YouTube så finns det en sån sunkpub guide i Malmö där de istället för en öl säger nöl. Nöl, ja. Nöl. Ja. Det tycker jag är härligt. Ja, men det gjorde jag för 20 år sedan också. Jävlar vad mycket. No shade, no shade. Jag har fått det för jag köper ny sen. Så. Varje vecka har ju vi en fråga på Spotify. Vad är på din inne- och utelista? Hot or not? Frasse har svarat inne. Flyttar till ny lägenhet. Inom USA? Ja, det är inne. Ja. Flytta i värdelöst. Flytta, det suger ju. Ja, fy nej, men, fan alltså, man har samlat vinylskivor och flytta bös. Flytta ut är bajs, flytta in är kul. Då får ja, du men det måste ju flytta ut för att flytta in. Vi kommer jo, men, ju... alltså, men det är ju det, alltså, ute, flytta ut, inne, flytta in. Boom. Ja, det är bra. Han säger något liknande. Ute, flytta all skit man samlat på sig. Jag kommer elda ner min lägenhet när jag flyttar. Jag kommer ta med vinylen och sen bara elda ner skiten. Han säger också då, inne jävlas med SD:er och högerfolk. Ja, det är fett. Allmänt. Ute, högern. Ja, nej, hot take. Var fick han det ifrån? Det har vi aldrig sagt. Oj, cray cray. Ska du köra din innelista? Ja, inne är det bara. Ja. Ja. Okej, då börjar vi då. Inne, Lisa. Inne, Queen. Vadå Lisa? Inne, Wonderpump. Lisa, Queen, Wonderpump. Oh. Inne, Wonderpump Villa. Fy fan vad det är bra. Att det inte kommer mer avsnitt. Det är... Måndagar ska det släppas på sig. Jag har suttit och kollat hela helgen. Ja, men vad bra var det inte? Ja, men fan, varför kommer det inte mer avsnitt? Vanderpump Villa, Disney Plus, kom igen. Ja, det är, alltså, jag har ju Disney Plus, men jag har fortfarande inte sett någonting med Vanderpump. Du pratar om det, jag vet ju grejen va. Det finns 3 avsnitt och det är toppen. Alltså, ja, det är blå däck fast i ett hus. Det är säkert dunderfake allting. Ja, ja, men det är jätteroligt. Ja, det är så bra. Det är så fucking bra. Apropå sånt. Jag hade en kompis som jobbade med att filma Hollywoodfruar. Ja. Och då berättade han att det här är ju fun fact att Gunilla Perssons jättedementa mamma tydligen så här bajsade på sig alltså, ganska mycket. Ja, vi att det alltid luktade bajs när han filmade. Patrik har sagt det. Känner du också den här kompisen jag då som filmade där? Möjligt, det är möjligt. Vart informationen kommer ifrån, det låter ju vara ja. Ja, men jag tänker att jag ska inte outa dem, men bara, jag har en kompis som jobbat med det där. Ja. Jag tyckte det var en härlig. Det är härligt. Ja. Det har varit återkommande i podden. Ja. Vi pratar om The Crypt Keeper som är Gunilla Perssons dementa. Vi firade också när hon... Fan, mycket bra. Vi firade när hon dog också. Det är bästa avsnittet, tror jag. Alltså, det måste vara det bästa som har hänt i hennes liv. Fan, vad hon har haft det vidrigt. Vad heter det? Långsamma konstgjorda andningen som är hennes senaste 20 år i livet. Fan, det är helt sinnessjukt. Men hon var rätt sexig. Det vill jag säga. Ja, det vet jag inte. Nej, men jag alltid vill ha sex med trussin. Ja, det. Men det var bara att göra på alltså så här, live your dreams bara. Ja. Det är bara att gå hem och ta ett sånt där Sun Maiden paket. Nej, men det fan, vet jag alltid velat. En fälthora. Ja. Riktigt skrapig. Vadå? Men massa russin i en termos bara. Jag tänkte säga det. Och ni gays på med makaroner. Det är russin there's where it is. Och sen vänta, nästa level det är okokta makaroner. Ja. Men det är russin, men det ska vara den äkta känslan så alltså, på en droppställning. Sitter jag fast på så här. Så man får det här. Oh. Med någon så här EKG som låter i bakgrunden. Oh, det är en flaska rött. Sen är helgen räddad. Romantisk middag, va? Jag ska säga asen alltid ballar ut på slutet så. Ja, det är som vanligt när man har fått i sig några öl. Ja, men jag tänkte såhär, det beror väl på den här gyllene drycken. Ja, alltså, det är ingen gåta varför, jag vill bara säga att det är kul. Hade du något mer på din innelista? Nej, det var ju Lisa inne, Queen inne,
Wonderpup inne. Okej, okay, ja, det var... Nej, nej, jag har ingen ut den här veckan för jag är så lyrisk över... Jag gissade faktiskt det. Jag fick en känsla av att du inte hade något som var ute för du verkade så glad. Ja, men det... Jag har ju skrivit inne, Jacken. Vad? Ja, Jack Vegas. Mm. Ja. Det är ballt ju. Grodjakten. Ja, det är coolt. Mm. Det är trummisen i mitt band. När hon fyller år så unnar hon sig att bara bränna pengar på grodjakten. Det är vad hon unnar sig som varje år på sin födelsedag. Men det är fan ett bra unn. Nu ska jag bli fattig på grodjakten. Ja. Ja, men det är ju bättre än att spela liksom Sims. Ja, fast vi har väl vunnit mer gånger än förlorat. Ja. Men jag tror att hennes grej är att hon ska inte gå med vinst utan hon ska spela tills det går minus liksom. Det ska gå det är en jättedålig unn. Ligger massa 8000 plus. Nej, det var inget roligt. Och ett ganska välbetalt jobb. Ska ja. Ute, aktier. Aktier är fett ute. Fan, det är jävla tråkigt bögfolk som håller på med sånt ju. Mm. Jag har kollegor som gör det. Till skillnad från roligt bögfolk som gör andra saker. Ja, jo, men... Eller folk som låtsas förstå. Ja, men det finns ju bra bögar som finns ju dåliga bögar. Va? Ja, det är som alla med det. Det är lite livet i stort. Ja, exakt. Ja, Men det är så här, folk som låtsas ha koll på det. Ja, det är... AstraZeneca ser ut att gå bra nu. Ja, hur vet du det då? Men det är som har du köpt Alvedon? Jag kan kolla på streck som går upp och ner. Ja, precis. Patrik, det är som han... Vad fan heter han? Han med klockorna, Grindr. Ja, Krille Grindr. Ja, han är i aktier. Ja, just det. Jo, Grindr det är i aktier. Det är det jag säger. Ja. Han håller på med aktier. Han har väl såna roliga. Ja, han lyssnar på podden också. Tja, Grindr. Ja, precis. Ja, du är en dålig bög till. Jag träffade på honom igår. Han kände inte igen mig. Nej, men han spelade igår också. Fan vad kul, Grindr. Gick det bra? Det vet inte jag, för jag kom ju dit efter alla utom sista bandet. Nu blir det för mycket internt här. Jag vet, men det är kul. Inne. Inne, dricka. Ja. Ute, dricksa. Ah, snyggt. De här nya snyggt. Jävla kort... Ja, det har ju varit mycket i veckan om ja, precis, de här nya... Kortläsa. Jag har tagit procent och så här. Ja, men jag vill gärna ge 200% för att jag köpte en Falcon. Ja. Nej, men för att komma ut... För det lilla alternativet, ingen dricks, är skitlitet. Ja. Och så här, 5, 10... Och man måste scrolla upp för att trycka på den. Ja, 5, 10, 15, 20. Här, alltså. Jag har gjort det. Ja. Det är för att ni bor här i Storstan. Jag är ju bara här vid min tjänstelägenhet då, i tjänsten. Som att du är Ulf Kristersson. Ja, det såg vi på vaderna. Ja. Ja, Ulf Kristersson och Gustav Vasa. Ja, nej, men dricksa är fan sten ute. Och de enda som tycker att det är okej att dricksa, det är annan restaurangpersonal. Ja, det är de som är underbetalda. Ja, vad håller de på med? Ja, för att du säger alla chefer, men ni får ju dricks. Nej, får vi inte för Peder här? Nej, precis. Exakt. Mm. Peka på honom bara. Jag har inga problem med det här nej, obekväma. Att de står där med automaten och man trycker bara fuck you. Man trycker fuck you-knappen. Fuck you skulle heta knappen. Kurva. Det skulle vara i fuck you. Så kommer du ut och så här spak man drar i. Ja. Så här, det hade jag gjort där. Dricks fuck you. Och så drar man. Men kommer du inte ihåg när vi var på den här jävla kryssningen och Sara dricksade ju hela notan det gånger två? Det hade jag glömt, ja. Ja. Hon var jätteledsen. Ja. Det löste sig som tur var. Mm. Bara så här, ja, kosta mat och grejer. Ja, men det kommer en sån liten bärplockare och är jättelycklig för Sara har dricksat så här 200% eller något. Oh, nej! Jo, hon skrev in så här, det vi hade ätit för. Så här, så bara stod det och ange summa det extra. Ja. Hon bara, så här, vi äter för 800, 800. Och han bara, åh, jag kan äntligen åka hem till min familj. Ja. Och Sara bara, nej. Jag bygga naglar i köpcentrum. Jag ska ha tillbaka dem förresten, så det stannade du ett tag till. Stackars den räkskalaren. Oj. Inne har jag skrivit mongolider också. Ja, fett. Ja, de gillar jag. Mm, kommunpolitiker helst då. Ja, precis. Mm. Ja, men de är ju toppen. Mm. I Spanien helst. Italien var det? Spanien var det, va? Ja, det var i Valencia. Ja, precis. Lägre skatt på Han har ju den tröjan på sig. Jag har den tröjan på mig också, om du vill. Får se. Här har vi. Oj. Lägre skatt på hamstrar. Det är fortfarande det bästa jag har sagt. Wow! Wow! Ser du att jag lyfter på solglasögonen för att få se det? Jävlar vad snygg! Du får ju sämre syn när du reser på dem också. Ja, men det var så mörkt. Jag ville se. Så ser du ingenting. Jag måste lyfta på solglasögonen för jag är så tätt mellan ögonen. Det blir så svårt att se annars. Då kan jag bli kommunpolitiker i Valencia. Ute har jag skrivit rasism. Ja, det är bra. Fan, vilken hot take. Alltså, eller crazy. Ingen har tagit den. Svarta kan ju inte rå för att de gillar kyckling och vattenmelon. Och, och vi vita kan inte hjälpa. Inte kan simma. Och vi kan inte hjälpa att vi gillar salt och peppar för det. Spanjorna är lata. Alltså, judar är snåla. Det är ingen skoj om, tycker jag.
Nu blev det en salt stämning här från min sida. Asiater har små pensar. När jag gick i gymnasiet så hade jag en kompis som alltid när han tyckte att du var snål så gjorde han så här. Nu är det här podd så är det dumt att visa det här, men det var som att han formade sin hand nere vid sin ljumske ungefär till någonting som en kan tolka som ett C, men han menar då att det var en klo. Ljudeklon, att det var ett J och en klo. Okej, det är rasist däremot. Alltså, om det nu vart det salt stämning här. Så här, vänta, jag ska visa min ljudeklo. Jag ska visa den här rasistiska podden. Nej, men alltså, nu måste jag sa ju att rasism var ute här. Ja, men det var ju inte, det här var ju vidrig. Alltså, det var ju vidrig människa. Kommer du med rasism? Nej, men det här var ju ett exempel på någonting vidrigt, var ju det. Ja, men jag sa ju vidriga saker här också precis. Ja, du är ju exakt. Det är väl en annan människa som är du sitter och bara pratar för dig själv. Jag vill inte göra någon annan som är något vidrigt. Ja, men jag menar ju att andra har ju sagt det här också och det... Det är ju inte ingen att skoja om. Liksom. Jag vill inflika att den människa som gjorde det här, han blev också på riktigt en gång sur på mig för att jag inte ville ligga med honom när han bjudit mig på öl. Och att han sa det. Ja. Är det veckans lyssnare? Ja. Det är det. Och att jag bara märkte efter att jag bara, är du sur nu för att jag inte vill ligga? Ja, det blir jag. Jag får bjuda på öl hela kvällen. Ja. Jag har suttit med stånd och så. Ja, du gör ingenting. Ja, jag bjuder inte på massa öl. Men okej. Bjuder vi på öl så ligg med oss. Är det så man säger då eller? Ja, men det är alla era gäster efter mig kommer ju veta att det är så det funkar. Hör du det, Isidor? Alla som var två gånger blir dubbelligg då. Ja, trippel vissa. Ja, men då är vi som en siamesisk tvilling som ska ligga med. Fy fan, vilken jävla... Vems rav är grupp 6 hög vi ska när vi kollar på... Waterworld. Ja, Patreon, ormgrop. Ja, sätt upp en lapp i trappen så vi ska kolla på Waterworld så att ni vet att det kommer bli lite vilt. Ja. Knacka på ifall vi är lite högljutt. Ja, precis, om ni vill vara med. Ja, just det. If the van's rocking, vi kollar Waterworld. Ja. Vi kollar. Har du någonting att plugga, Jonna? Förutom Metal Theater. Ja men vad bra att du påminner mig, Peter, vad glad jag blir. Ja. Det är ju Metal Theater då. Sen ska vi spela på Massa. Och det var i Kalmar va? Här igen, jag tror det. Men vi har en annan festival i Västerås också, jag blandar ihop dem. Så jag vet inte riktigt, men jag är rätt jävla säker på det. Att Metal Theater är i Kalmar och den andra vi har är Bulgas eller Västerås, tror jag. Eller så är det tvärtom. Men vad är det för band och så då? Ja, men det är sån tjejband, sån black metal. Ja, men då måste du ju säga vad bandet heter. Det tycker jag är liksom... Kutym. Det kan du ju säga före vilken festival du ska spela på. Gå och se alla band på den här festivalen, så kanske något Jonna är med i något av dem. Precis, vem vet. Ja. Kanske, eller så har bara ljugit hela tiden. Nej, men Völva heter det. Det är... black metal, det är sån andra vågen satanistisk feminist black metal. Mm. Jag sjunger väldigt mycket, alltså alla texter jag gjort handlar om att suga kuk åt satan typ. Ja, det är coolt ju. Det är det faktiskt, det är rätt coolt. Det är en tisdag i min värld, men okej. Okay. Men det vill jag också säga, att förra veckan sa Viktor att Gud var inne. Jag säger nej. Han är ute nu. Aha, nu är Gud ute. Vi testade en vecka, ut med Gud, in med Satan. Igen, som det ska vara. In med Satan i mitt sköte, som jag brukar säga. Och jag spelar också här i Fredagsmangel. Och i Köpenhamn. Fredagsmangel. Men det är sommar va? I juni. När du pluggar kan du säga datum också, för det är svårt att ha. Jag kommer inte ihåg. Fan, gå in på Instagram. Folk följ Völva band på Instagram. Völva.bm, inte Volvo BM. Volvo BM. Volva, alltså inte med, utan Volva.bm, nästan Volvo BM. BM för bowel movement. Ja, exakt. Jag kommer inte ihåg datum på bastanta någonting. Bastanta mammor. Ja, jag kommer inte ihåg datum på något, utom att vi ska spela på en gratis tattoo-mässa i Köpenhamn den 27 april. Det är en bra pluggning. Varsågod. Det är gratis. Tattoo-mässa. Ja, en blackwork tattoo. Jag ska jobba och jag ska spela. Fan, jag tror att du är hals på den mässan. Nej, det har du inte gjort för att den är andra året. Ja, men du gjorde det i Köpenhamn i alla fall på en mässa där. Ja, jo, men det var ju... Nej, men det var när kryssning. Ja, det var när jag rökte gräs. Skitsamma. Man kan följa Happy Ladies på Facebook. Instagram. Eftersnacksgruppen. Man kan gå med i Patreon. Ja, man kan bli patte, det är tufft. Och där kan man ju lyssna på
det vi gör nu. Happy hour. Jajamän. För att nu ska vi hoppa in i happy hour. Ja, och det blir ingen ormgrop. Jag har ju en in- och utelista också. Just det, har du ju. Har du in- och utelista också? Ja. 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 Nej, men alltså det är två grejer. Men vi får köra den i ja. Happy hour-avsnittet. Ja, ni hör ju själva vilken notiser. Ja. Och jag har andra grejer där. Jag har en sak som jag har tänkt på väldigt länge. Du har en sak. Som jag har tänkt på väldigt länge här. Som att jag kan göra Patreon. Ja, men det blir ju toppen ju. Ja. Fan. Ska jag ta en pizza också tror jag? Två jävla dollar. Så lite kan det kosta i månaden för att höra alla Patreon-avsnitt. Och, varför är det dollar? För att dollarn är mycket coolare. Vi vill ju ha pesetas, men det finns inte. Det är ju Patreon, det är ju amerikanskt. Mm. Jo, men det är ju så trist när 100 kronor ligger så dåligt att det ska vara i dollar tycker jag. Ja, men det påverkar inte så mycket när det är två. Nej. Okej då. Jag köper för det då. Ja. Men vi älskar er så lite i alla fall. Ja, ni har druckit så ni gör. Lägre skatt på hamster. Ja, tvätta ballen i Vänern. Tackar för att ni har lyssnat. Patta, tydligen då. Pubcast.